enda. För det är min karaktär. Jag visste det, jag var kungen. Då tar du om hans hand så här. Och så den. Nej, vad tyst nu. Och under det att du sakta trycker honom på pörseln så passar du på att drunkna i hans ögon. Oj, det brändes. Och så spännande. Jag gör om det här nu. Varsågod. Det brändes. Inte lika med elden.